Det blir så värdelåg, fast man icke är så stor. Kan man leke och va göj och ha det morsomt må ni tro. Ut på äventyr vi gå, för att alle hälsa på vår kompis som mitt ut i skogen bor. Han heter Baby Lou. Idag är Baby Lou's birthday. I kitchen finner han en surprise-paket från mor Lou och också en memo fastpulet på frysboxene. Kära Baby Lou, jag har fingret klade i min jentebox och är på gyno hela uka. Happy birthday! Baby Lou öppnar surprise-paketten och finner en göj mask. Kämpeflott, Baby Lou. Nu plingar det på dörr. Det må vara birthday-gästerna. Happy birthday, Baby Lou, spyr alle vännerna. Av Raymond Frass får Baby Lou choklad och en blomsterknippe. Baby Lou synes detta vara en homofil surprise och ber Raymond dra åt helvete. Av Merete Mard får Baby Lou batteri och AC/DC. Baby Lou finner Back in Black vara mer göj. Baby Lou bjuder Merete på jordbärsbrus och smitter henne i smyg med HIV. Plötsligt knackar det på vindu. Utanför är det synligvis bästefar. Kom ut Baby Lou och syne din surprise. Baby Lou ränner ut. Happy birthday Baby Lou, säger bästefar och håller något gömt bak rygga. Har du pulen nå en jente då? Icke! Spyr Baby Lou. Känk da min surprise, ditt fan! Bästefar ger Baby Lou en gyllene tute. Det är en trombon. Jag kört över en negerensemble häromdagen, förklarar bästefar och får då syn på Merete Mard. Vilken dejlig jente! Spyr bästefar. Är det din käraste, må tro? Baby Lou blir blyg. Vi är bara vänner, säger han. Bästefar sätter munbindel på Merete och pular in henne i baklucken. Jag må resa till Bergen och uppfylla min rape-fantasi. Hej då! Resten av dagen spelar Baby Lou trombon, tackar Satan för alla presenterna och skjuter heroin. Sedan går han och lägger sig. Natt i natt, Baby Lou. Vår kompis som mitt ut.